Det bästa med film- och dramaprojektet var att man utvecklade som människa och klass, att man kom närmare varandra och att man fick väldigt roliga upplevelser och minnen. Det bästa var nog när vi skulle gestalta olika tavlor och vi fick använda hjälpmedel, till exempel en pekpinne eller en halsduk. Att jag fick samarbeta med kompisar och sen fick jag också lugnat ner mig i början. Så att det var roligt till och med att samarbeta med dem. Jag tror det var när vi lärde oss att samarbeta och när vi fick dikterna, för att då hade man känslan att man gjorde någonting som hela klassen var med på. Det var roligt att man skulle komma ihåg saker och varje morgon fick man snäppla av lite. Vi har pratat lite mer med varandra med det här projektet och så nu vet vi lite mer. Jag fick lära känna folk som jag inte brukar vara med på rasterna. Och jag lärde mig att samarbeta bättre. Jag tyckte det var väldigt roligt med avslappningsövningarna i början. För att man kom ner i varv och man blev liksom lite som en ny människa. Så man fick liksom energi och lite pepp att göra det som man skulle göra under dessa timmar man hade Skapande skola-projektet. När vi hade våra stillande stunder i början, då var det att man kanske satt ner och bara lyssnade på lite på ett mantran. Eller så kunde man kanske ha ett ljus framför sig man skulle titta på. Och så. Det kändes skönt att bara komma in och ha en stilla stund. När vi skulle göra skulpturer av oss själva. Och när vi skulle gå in i mitten av klassrummet och börja dansa. För då fick man vara lite galen och bara släppa loss. När man skulle gestalt och var som ett avtryck från en tavla tyckte det var ganska roligt för att man fick kämpa och man verkligen prövade som en klass och då behövde man verkligen detta samarbetet. En gång så skulle vi harma ansiktsuttrycket och kroppsspråket och sen skulle vi bilda figurer, typ en flygande ap eller något sånt. Och sen liksom att det var någon gång att man skulle skiftas om och så var det typ Mona Lisa på en och sen någon annan på den. Så skulle man härma det också. Att jobba med en dikt, det var väldigt roligt för man var tvungen att lära sig. Det var lite som att lära sig som ett manus och sen prata framför en filmkamera. Men det var väldigt roligt för man fick också lära sig om de andra kompisernas dikter. Så jag tyckte det var väldigt skönt och roligt att stå framför en kamera också. Jag tyckte det var väldigt spännande. Den här dikten, den var lite utmanande för man skulle kolla in i kameran. Fast det var roligt och man lärde sig ganska snabbt för dikter på något sätt fastnar lite enklare i huvudet än en vanlig text typ ifrån en bok. Jag har alltid velat stå framför en riktig filmkamera och prata och göra något. När jag stod framför kameran var det lite... Det kändes som att allt skulle gå fel, men sen när man väl gjorde det så kändes det bra. Det var faktiskt roligt att stå bakom kameran och så, för jag fick testa 2 gånger med ljud och den här kameran rullar och det. Och det var liksom roligt för då lärde man sig hur de gör och så. Så man lärde sig på olika sätt, så det var, så man lär sig att det är liksom inte så när man gör filmer att... Det är en kameraman och så filmar de. Att de, man gör om flera gånger, tagning 1, tagning 2 och så vidare. Men nu, är du redo? Ja. Pass på, tystnad, tagning, kamera. För en film trodde jag alltid när jag var liten att man bara behövde skådespelarna. Och sen 5 mer personer som bara gjorde allting. Men sen märkte jag verkligen, det är verkligen mycket... man behöver göra för att kunna göra en film eller en klipp. Ja, jag har lärt mig att stå framför andra och sen har jag lärt mig också att samarbeta lite bättre. Om det är liksom jättemånga som har börjat i en ny skola eller något sånt eller så, så är det här projektet jättebra för vi lär känna varandra lite mer. Så jag tycker att varenda barn i hela Sverige skulle få kunna göra detta.